Hyvin akne, hyvin akne. Kopur igen, kopur igen, kopur igen. Nej, inte det. Ställ upp, ställ upp. Bra, Filip, bra. Jättebra, Filip. Alla så. Hej. Det är bra, det är bra. Vänta då. Hårdare koppling. Filip, du först. Där, kasta Filip. Så ja, så. Kom igen. Kom nu, Filip. Bra, Filip! Halv Nelson, Filip! Aha, det blir röd. Bra Filip, snurra runt bara. Så ja. Bra Filip. Kör. Håll på Filip. Tung på det, tung på. Spännande match. Fint. Nu kan Djurgården vinna slutet på 5.